Oj, Monard! Nu har det börjat. Så har ni sett att jag ändrat till Halloween på min kanal? Väldigt bra, tycker jag. Vi ska ta den. Se Halloween-vackren. En hand, en skelett, en dödskalle och en pumpa man kan lägga gold. Så ni så. Ni så allt. Den här är ny. Läskigt att Halloween är tillbaks. Min första Halloween-månad. Jag är läskigare nu. Jag är leman. Vi ska ta det här. Nu är jag lemanen. Klimastunden. Kom honom. Något tag. Ja, det låter bra. Nu är vi tillbaka. Men det här är limonad. Vi ska ta fram. Det här. Läskigt. Jag måste alltså, för annars blir det inte läskigt. Det blir det ju inte, nej. Men nu är kul att Halloween är tillbaka. Välkomna till min Halloween-månad. Välkomna. Hoppas ni är redo inför min Halloween-månad nu. Det kommer komma läskiga spel och Halloween. Och Halloween är ju en video. Vi får se hur det blir nu under Halloween. Som kommer vara nu. Ja, det var nog allt för den här videon. Gilla. Nej. Halloween gilla, Halloween kommentera och Halloween prenumerera. Så ses vi i nästa Halloween video. Glad Halloween. Hejdå.